Tack så mycket, fru talman. Ja, frågan om resultatstyrning inom det multilaterala biståndet kan ju egentligen delas upp i två delar. Den ena handlar om vilka resultat som de här organisationerna faktiskt uppnår när verksamheten fortgår som den ska. Och den andra om det faktum att verksamheten inte alltid gör det. Ofta på grund av korruption, men ibland också ren brottslighet. Rena kriminella nätverk som infiltrerar den här typen av organisationer. Vad det gäller den första frågan så tror jag att de flesta av oss är överens om att när de här organisationerna fungerar som de ska så lyckas de allt som oftast lösa sin uppgift. När så inte är fallet så beror det ofta på externa faktorer. Så det är snarast den senare frågan som är intressant. Jag vill vara tydlig med att ingen, varken i den här kammaren eller någon annanstans, kan kalla sig själv biståndsvän om man inte vid varje tillfälle som den här typen av skandaler uppdagas står upp och är tydlig med att det är fullständigt oacceptabelt. Den här regeringen, tycker jag, är alldeles för senfärdig med att göra det. Och det här perspektivet och de här problemen lyser också lite grann med sin frånvaro i den här skrivelsen som vi diskuterar. Jag skulle därför vilja lyfta ett par relevanta exempel. En incident som borde få mer uppmärksamhet än den faktiskt fått är den korruptionsskandal som nyligen uppdagades inom flera FN-myndigheter i Jemen, däribland UNICEF och WHO. Från den information som har offentliggjorts ser det ut som att FN-myndigheterna dels har anställt okvalificerad personal som sedan har överfört miljoner dollar till sina privata bankkonton. Organisationerna har gjort väldigt misstänkta upphandlingar samtidigt som sjukvårdsmaterial och bränsle har försvunnit spårlöst. Det finns också anklagelser om att personal från UNICEF har lånat eller hyrt ut sina fordon till stridande part i konflikten i syfte att skydda dessa från flygangrepp, vilket skulle vara ett synnerligen allvarligt brott mot FNs princip om opartiskhet. Och i tillägg till detta så fick den FN-personal som skickades till Jemen för att utreda de här brottsmisstankarna sina datorer beslagtagna av milismän på flygplatsen när de var på väg därifrån. Vilket man misstänker kan ha skett på direkt beställning av lokal FN-personal. Ytterligare en organisation som vi har diskuterat tidigare i den här kammaren vid ett flertal tillfällen är UNVRA, FNs särskilda Palestinamyndighet. Organisationen har i ett flertal sammanhang anklagats för att dels inte följa sitt mandat om att hålla sig oberoende eller opartisk i konflikten i Mellanöstern. Dels bedriva grov antisemitisk terrorpropaganda i sina skolor och dels för att vara djupt korrumperad. Bara för att illustrera det här så skulle jag vilja ta ett par exempel från skolböcker som har köpts in med svenska biståndspengar. I boken Vårt vackra språk, årskurs 3, 2018 års upplaga, på sidan 64, så står det så här, jag citerar: "Jag lovar att jag ska offra mitt blod för att vattna de generösas land. Jag ska avlägsna inkräktarna från mitt land och jag ska utrota återstoden av utlänningarna." Ganska grovt språk, och kom ihåg att det här är alltså böcker som har finansierats med våra skattepengar. I boken Arabiska språket, årskurs 5, 2018 års upplaga, på sidan 52-53, berättas historien om Dalal al-Mughrabi, som tydligen är en känd terrorist. Efter att de orsakat ockupationen ett stort antal sårade och dödsfall så förde Dalal tillbaka Deir Yassin en del av dess rätt och vattnade palestiniernas land med sitt färska blod. I boken Arabiska språket, årskurs 8, 2018 års upplagan, på sidan 148, där är alltså lärarinstruktionen om hur man ska genomföra en lektion, så står det så här: "Eleven bör finna sig själv fri tid för att reflektera med judarnas giriga ambitioner." Det här är alltså, återigen, böcker som har köpts in med svenska skattepengar. Fullständigt vansinnigt. Förutom den här typen av antisemitisk propaganda så lider organisationen av endemisk korruption. År 2018 avslöjades att generalkommissionären Krähenbühl utnyttjat organisationens medel dels för att anställa sin älskarinna och dels för att finansiera deras nöjesresor. En tidigare vice generalkommissionär lyckades anställa sin make genom att fuska med deras anställningsprov. Och det finns fler såna här exempel, men vi arbetar ju efter en tidsgräns här, så jag ska bespara kammaren dem. Det är uppenbart att det finns enorma problem inom den här organisationen, vilket sannolikt är ett skäl till att regeringen har valt att helt utelämna den ifrån skrivelsen.
Det är också fullständigt huvudlöst att just den här organisationen, enligt Sidas senaste regleringsbrev, ska tilldelas hela 420 miljoner kronor på ett år. Det är inte heller otroligt att de beslut om att ge den här organisationen oproportionerligt stora anslag som har fattats de senaste åren av Peter Eriksson hänger samman med att andra länder som faktiskt lyssnar och tar till sig de här skandalerna har valt att dra ner sina anslag. Vi tycker att stödet till den här organisationen ska frysas, men om regeringen ändå, mot vad all förnuft och reson heter, väljer att fortsätta stödja den, så står vi naturligtvis också bakom tanken på att regeringen ska återkomma med en redovisning om hur arbetet i UNRWA fortgår. Och jag vill därför också yrka bifall till reservation nummer 6. Ytterligare en organisation som har märkt ut sig på ett synnerligen skrämmande sätt under de senaste månaderna är Världshälsoorganisationen, WHO. Under den pågående krisen så har ett antal länder, däribland USA, Japan, Storbritannien, Taiwan och så vidare, uttryckt en stark oro för att Kinas inflytande över organisationen håller på att underminera dess förtroende och lett till att dess oberoende och saklighet har kunnat ifrågasättas. En oberoende internationell utredning är som bekant på gång angående WHOs hantering av covid-19 och den kinesiska regimens inflytande över organisationen. Och Sverige bör göra vad vi kan för att stödja en sån granskning. Experter menar att WHOs agerande kan ha kostat otaliga människoliv, och kritiken fokuserar på ett antal konkreta exempel där organisationens agerande ser minst sagt misstänkt ut. Till exempel, i december 2019 så ignorerade WHO trovärdiga rapporter om virusets spridning i Wuhan, vilket antagligen berodde på att rapporterna stod i strid med den kinesiska regimens egen information om att viruset vid det tillfället var under kontroll. Taiwanesiska myndigheter lämnade i slutet av december mycket trovärdig information till WHO som tydde på att viruset spreds från människa till människa. Den informationen fördes dock aldrig vidare av WHO, igen troligtvis att inte motsäga den kinesiska regimen. Den 14 januari 2020 bekräftade WHO återigen Kinas påstående om att viruset inte spreds mellan människor, trots att man fått information om att motsatsen kunde vara fallet. Den 28 januari 2020 hyllade WHO den kinesiska regimen för dess transparens i hanteringen av coronaviruset och påstod att Kina visat en ny standard för hur länder bör hantera liknande utbrott i framtiden, samt att världen tack vare Kinas hantering nu hade bättre möjligheter att hantera viruset. Detta trots att Kina vid den här tidpunkten satt munkavel på och straffat läkare och forskare som vågat tala ut om viruset. Den 3 mars 2020 citerade WHO helt okritiskt kinesiska myndigheters information som tonade ner hotet om asymptomatisk virusspridning. WHO påstod att covid-19 inte smittar lika enkelt som influensa, vilket vi med stor sannolikhet vet inte är sant. Och att till skillnad från influensa så sprids covid-19 inte primärt av personer som inte visar symptom. Någonting som varken WHO eller någon annan vet helt säkert ännu. WHOs kommentarer och utvärderingar av olika länders hantering av krisen växer också en del frågor. Till exempel så hyllade WHO Kinas hantering av krisen, inklusive dess beslut att stänga ett antal av sina inre gränser, samtidigt som de kritiserade USAs beslut att stänga landets gränser mot resande ifrån Kina. Det här är två ställningstaganden som rent logiskt inte går ihop. Skälet till att WHO agerar på det här sättet är med stor sannolikhet att den har fallit offer för Kinas allt mer aggressiva diplomati. Exempelvis har ordföranden för WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, själv starka kopplingar till Kina. Dels så har han en bakgrund i en marxistisk-leninistisk terrorgrupp som i stort delar Pekings politiska ideologi. Han har tidigare varit Etiopiens utrikesminister under en period då det landet har haft en ökad handel med Kina, och där Kina har gjort enorma investeringar i Etiopien. Han har också utsett Kinas president Xi Jinpings fru till en av WHOs goodwill-ambassadörer, vilket är ett något intressant beslut. Historien om WHO, Kina och covid-19 är någonting som jag utgår ifrån att vi kommer att prata mer om i den här kammaren framöver. Men för närvarande så tycker jag att vi kan nöja oss med att konstatera att det här är ytterligare en organisation som är i akut behov av granskning. Fru talman, målsättningen om flera svenskar i ledande positioner inom multilaterala organisationer anser jag inte är ett självändamål, men ett verktyg för att åtgärda just den här typen av problem som jag lyfter i anförandet.
Ju mer genomslag vår syn på ordning och reda i finansiell redovisning, vikten av regellydnad, vikten av opartiskhet i konflikter, vår jämförelsevis låga tolerans mot korruption, desto bättre kommer de här organisationerna att fungera. Det är också uppenbart att vi och andra givare måste låta fall av korruption, partiskhet, alliering med diktaturer påverka finansieringen inom det multilaterala biståndet. Om det skulle visa sig att de misstankar som riktas just nu mot till exempel WHO skulle vara riktiga och att den organisationen inte genomför genomgripande reformer i närtid, så kan vi helt enkelt inte fortsätta att finansiera den organisationen så som vi gjort nu. Jag skulle också önska att den här typen av problem, som i grund och botten riskerar att undergräva allmänhetens förtroende för hela FN-systemet, fick ta en större plats i den här typen av skrivelser. Tack.